deiligt. Och så också jag att nu har du fortalt oss inte från Du värslig. Från någon löve. Ja. Och så kommer folk göra så här en liten mynd av också som nu också är att spela det några spårningar att säga att det ända någon. Ja, bra. Och tar alltså som man har hitt i hoan det som tog över jöknorna så blir det aktion till som höra samman eller så. Men först också jag spela att och du precis just vara lunch på spårningarna bara lika. Helt det att jag har en särskild tutning för en som är tryckfande. Alltså, hvis nu du förstår där och det kan så säkert inte. Hvis du inte var tryckfande och nu tar du så ärst. Det månader då? Och ta tanke mer på, inte ändå Gustav utåt till, men Gustav följde innan och gälla. Jeg hadde ikke at jeg har følt noe særligt i samband med jul. Nej. Jeg hadde ikke at Jesus er bedre ved meg av julen innan jeg er det. Nej. Hvis jeg kan si det så. Som man högte så helt du ikke at det er en særlig högte fra med der? Nei. Jeg er ikke sånn høgte som jeg kan man si. Nej. Må lykke til. Men man ramar öliga väl att vara samman med folk. Och ganska sälja vi tar in närmast. Tyckom på att någon kommer. Ötlund. Så jag är gott över att samlas. Ja, till det som är. Jag är ötlund till en gång till ja. Och vara samman. Och nu sälja det yngre bötten. Ja, så 20 år till längt och det som nu är appaböt. Till och annor. För 20 år så är han vår till småböt. Eller nekva dem. Ja. Så sälja bötterna som Marie. Och ta att sida chatta och klämma dig och vara god vet det. Ta på tuttenek. Ja. Och nu längre på bötten akkurat så här. Ja. Jag älskar dig. Småböt, det ger oss vår liv. Ja. Man plejer säga liv, bästa liv. Ja, nettopp. Vi hade oss några helt särskilt så just småböt. Ja. Det är för mig. Ja, det är det nämligen. Det är så fitt att det är det här. Jag säger det är fitt att det är lite, men östen tar det igen går renna och börja snacka och spyrja och ta 2 till 3 år också. Ja. Så alltså alderen har näka visser. 2 år gånger böten och 2 år gånger böten är inte lika. Nej. Och han alderen halt jag från 28 och kanske till 14 år. Blir försiktig och så lösa av vissa känslor, inte? Jo. Ja, det är allt. Så blev det friare i attor. Då det blev äldre så jag det. Öron ljus. Men älskar det jag lika väl. Ja. Jesus min Herre, hinsamme han där. Så ta han foron bei syndarunner. Så la jes löjda je han efter mig. Kadla je me, ja me. Kadla je me. Men när blev du tryckvande? Då jag var 16 år. Och så där det hände det så bara alltså 2 minnes då och det var en outger. Ja. Jag tänkte glömma mig omkant. Nej.
husker ofte han om man den sannsyn til John Newton, og synden jeg gledde meg. Frykt skam rørt i øy, inntil en nutsjøvn med stekka i mine vittle løy. Og Guds lamp, Guds dyra lamp, Guds lamp av krossen hon. Her slien til at vinna mer, og et plass i himmelen hon. Det var sånn, jeg gledde meg i syndene, inntil knapplige. Vi så att snacka en onkel dronker och jag. Han var tryggvande. Och jag snackade om att det är att jag var så skickade mig så ytterligare. Men de väl gick dans och pura sjuk och rätt att dansa. 16-16 år gammal. Och så säger han bara att hvis vi frelser fast vid lov, altså vi skikker seg vel, så Kristus deg ut lønnsvis. Citerer jeg noe skriftet, Galaterbrevet 2, la tro. Hvis frelser fast vid lov, så Kristus deg ut lønnsvis. Og det slærte meg, altså, jeg forstod det omgjengen. Jeg får ut. Jeg gav meg faktisk til Jesus. Og det er helt innledende det. Omgang til Ivas som frelsene, så ja. Hva som gjør det at du valgte det her var, altså først har du sitt og hukset sinter om at du var sinter kjedder om eller helt at du levde ikke rett eller så. Ja, jeg var klar i ut her. Ja. Men jeg tykker ikke var kjedder ut. Det er ikke så løy. Jeg glemmer meg stadig vekk å danse. Og for å danse at han også. Men det er du faktisk, ikke du faktisk har blitt frelster, men du helt vært ganske skjøver nok? Ja, kanskje, jeg vet ikke. Men det ble rettelig knapplig. Ja. Helt sikkert. Men det ganske bare vært åtte av ferien, og det er jo i god til å vite akkurat hva det rett av er. Ja, nettopp. Nemlig, ja. Helt sikkert. Så det er ikke møte, og vi visste alt. Jeg har jo også lyst i Bibelen til det. Det er dumt å marsjere vel, å lese. Du har lyst i Bibelen til det? Ja. Om ikke så systematisk, slett ikke. Jeg er ikke lyst i han i jøkken å ta det, jeg har sagt sånn. Men jeg lyser akkurat av og til. Og jeg gikk inn i møtet, og jeg visste at mamma ville det, og jeg ville ikke se henne. Og ikke fære, akkurat tog. Og da jeg var yngre, så det var smadronger, og ikke tømte jeg fære møte, eller for å spille nok stedene. Og da jeg sånn at mamma spurte hva jeg var, så sier jeg at jeg vil med kjønsen, og det visste jeg at hun ikke visste jo. Og det er jo noe ikke, jeg bare vil møte. Ja. Men det passer jeg aldri ikke. Nei. Helt omkring vin som Jekker? Ja, tar grunn, for eksempel, Marsten og Paul. Det var jo nok sammen. Det minnes det vel, det var mange øyne for at jeg sier til oss annet, at jeg vil med kjønnsåsen, og jeg ikke vet. Du var ikke ordentlig hvor du ble 16 år gammel, Arne. Altså, mamma den var jo tryggvante. Ja, mamma var tryggvante. Hvor det tok så lenge at hun, Arne, du tok til eldrene? Nei, det var det ikke. Det var bare så stort, altså. Og synden jeg gledde meg. Ja. Det var Anna som fenget inn. Ja, til og med ikke. Og ta til å være tog at jeg bokstavlig jeg sa Jesus, altså. Og jeg forstår at det var min synd som var golden her. Og hvis jeg skulle øye plass og røyde godt, så måtte jeg løyde meg at her og ikke annet. Og så mye har jeg lyst i Bibelen at jeg visste det. Jeg døde i Johannes 3:16, hvordan og jeg minns ofte i øysene at ommadøyen, Inger kona min, hun snakker om at det her mandavere akkurat så som vi trygg, va? Ja. Og da sier vi igjen at
hvis det ikke så i Bibelen, så passer Bibelen ikke. Tror jeg. Jeg kunne ikke sitere ta 17 at vi dør gift, og jeg ganske lyst, jeg synes det må. At hvis det ikke var det som vi tror nok, så var Bibelen skøyv. Og så har jeg det ikke holdt om. Men jeg sier det er et løyde at det som Bibelen sier, og det skal til oss når jeg og jeg holdt det at hun kvillte ut høy. Du säger att du har lys i åren, men du har alltid annan väl lys. Ja, det Varför när det börjar, ja? Jeg kunne si at jeg var 12 år. Da satt jeg oppe om kveldene. Da jeg var ljøst ute i vinteren, på kammeren, og les akkurat som jeg finner fatt, og jeg minns hva det var. Så fra tog jeg at jeg var 12 år, har jeg dama vel lys. Og faktisk lys i alt. Allt möjligt. Ja, faktisk. Så har också väl söv och så. Ja, så vill jag säga. Ja. Så som är från virkeligheten. Ja. Ja. Gammalt. Ja. Och tar vi slått i Åman från huset uppe. Och Åman här tar talt i böckerna som jag åtte. Och vi åtte cirka 2000 omfram smarrit alltså. Så. Böcker som var minne av trossojer. Det var flöjde själva. 2000 böcker, det var nek. Nej, det var inte det. Och det har vi läser faktiskt alla 8 lexikon. Jag har vi inte läst kvart år. Nej. Och också så men jag nekvar kan vara bok. Så en Kyrkegård har vi läst alla. Så. 20 bind. Ja. Och här har jag vara böcker också. Du har också läst i Bibeln. Näkra ferier. Ja, näkra ferier. Ja, det är helt sikkert. Du fortalte dere om en nekva bibelsøver. Altså, grunnen til at jeg kjenner bibelsøvner, det at du fortalte det for dere da du var ute. Ja, det er godt. Og jeg er 100% sikker på at min interesse på bibelen kommer fra det. Altså. Ja, det er det. Her må man si at du er noe som er en vevvisere. Og her er noen dikter som jeg ser som er noe som jeg blir interessert i, og helt vil gå over, og så vi har inte lagt mig efter. Men det är inte bara att det är också intresse så han. Ja. Allt är otroligt spännande. Nettopp. Jag minns att det tid på att komma några Klagsvik här. Ja. To och Davor och Inge. Davor och Inge, jag säger det. Tid skulle jag alltid vara så. Ja. Du minns det krävt där vi utvarp. Ja, alltså det var nog. Ja, det var nog. Ja, Och nek fortälja såna tröttla söver alltså. Ja, jag minns en gång du Ulun har fortalt något annat. Nej, det vill jag inte så att det helt att sövnar Bibeln är så nek bättre. Ja. Det säger så nek mer. För exempel som Kain och Abel och föräldrarna till honom den gröpande sövan om det. Och inte så jag jag fortälja det att jag minns det inte. Och inte minst som Nova och Arsten. David och Goliat är klassiker. Daniel Lövkulne och vinnen till Daniel i ovnen och mäkt annat. Alltså jag var till ta var det överst om att du har fortalt om allt som står i Bibeln. Så blev jag så överraskad att jag fann några smas över och samspörsmål eller som inte jag hörde fortalt. Men det är leie mig efter att jag fortalte det kan inte åtta bibelser. Och det lortar det väl efter. Det kom tomt där väl. Det går viktigt ösne till att det ger den glatter så botten ta det så själv för det skripten att man har inte bättre överblick. Ja, ösne ja, nettopp. Att det är helt säkert nöjga att det är inte så lätt att ta sig till att fortälja botten söver och det är det så till det blir nog så till att bötterna de är så rastlösa. Ja, upptidna skärmvarpen och det är ett helt och spöl och skärmvarp. Det är riktigt att släppa fram med. Så jag tror börjar fortälja så för att vara en gång. Tid hade jag gång skärmvarp. Nej, slätt. Konferensen så så det var bättre tydligt att ha. Nettopp. Nu halt jag att föräldrarna må faktiskt kämpa för att få bötterna att himma lusta. Alltså som jag som är bara klara bättre att sitta lusta efter och vi omkommentar och ettla. En andra bötten är nästsvärare att få sig att sitta lust.
Så har vi haft den forrätt kan man säga, 17 i löven. Jag tar kom till Havnar. Vi flyttade till Havnar 1905. Ja. Mamma Amadou. Och bara Peter. Vi begynte å genge i Beneser til det samkomman som helt til. Jeg ble så tidlig opp på søndagsskolearbeid. Og hver søndagsskolen her løg inn til flott i Klaksvika under 4 år, fra 5 til 0. Da jeg var hjemme, men jeg var nek bort og selv om de arbeidet. Med vei og øye, for eksempel, og vøygås. Og da jeg kom til Klaksvika, så var det sammen leie. Det ble en fløkter på søndagsskolearbeid, kan man godt si. Og måtte så fortsette, men kanskje jeg synes det var trening. Jeg har tikkum. Jeg forteller for bøtten. Ja. Så det var godt. Det var godt å gjøre. Ja. Men da jeg var 35 år, så helt til jeg ble for gammel. Så da gav stig Klaksvik, og da var jeg ønsker menn kommer til. Det er sånn godt. Jeg hadde nemlig at det var viktig at menn er vi som da skulle arbeide, at det ikke bare er koner. Ja, sjølvant. Jeg har selv derfor, her har det vært Jakob som har fortalt på oppsøver. Ja, nettopp. Og det blir øyelig godt at det er med over. Nettopp. Ja. Koner, der er jo som går, men det gjør vi på en måte at det er rett for døgelsene at man hever bæg og man nå en av koner. Ja, sjølvant. Ja. Det er rett. Det gjør det også at drønnsene tror man er bedre. Ja. Nettopp. Men jeg hadde gjettet til meg også bedre. At det ikke bæg er koner, at det er bæg. Også det, ja. Det er helst godt hvis det er bare menn. Det er etter. Ja. Det har jo kurset. Nettopp. At tilføye. Ja. Men jeg minnes også at du ber alltid vi dere. Og et uttrykk som jeg minnes særlig vel, som du platt jeg sier, at det var varvøyt dere fra Øtland. Jeg skilte ikke året varvøyt til å ha forfistene. Men jeg helt alltid jeg var så pent. Varvøyt dere fra Øtland. Så du ber vi dere og lærte dere bilja. Og varst du nekka om du ber og har en duplast omvendt? Nei. Det gjør jeg ikke. Og alt for løyt hjertan av oss. Ja, det helder man alltid. Ja, det er holdt. Ja. Men hva er det å be? Ja, så snakker vi Jesus og god. Helder du da pjøst å være på en bestemt måte? Nei, kan det bare være en prat? Ja, slett ikke. Og mer som jeg eldest nå, så halte jeg at det beste det at vise takksemd for god, altså takka Jesus. Bruka mer tog til det enn å be. Tilbe, jeg vet ikke hva det er, men det kanskje er og trav i det. Jeg vil jo at det er bedre, og jeg røyner at gjøre mer av tog nå. Så jeg halte at det er negg bedre. Fyre meg også. Jeg vet ikke hva god helter, men for meg er alltid det bedre. Ja. Og sånn at djevel noen til ære som man oppnår. Ja, røyna til jeg også. Røyna til. Ja. Så det det kan være at onker som enten ikke er tryggvande, eller korskjentlig tryggvande, at det ikke ordentlig å vite om bønnen skal være på en bestemt måte. Nei. Og sånn man hører, hvis man er av møte, og man hører som å be, så da er det så øyelig vel, og be en lenge bønner. Ja, det Så det kjenner til at det Nei, slett ikke. Det er ofte at det bønner det best. Det er ofte. Faktisk er det her ekte av bønner, det som kommer fra hjertet. Ja, nettopp. Hvis vi kunne merke til det best. Og vi vet jo hvordan man skal be det. Det er ikke årene som har tøytning, men det er at vi jeg har lia knæ, og jeg har sitte, og jeg har steg, og jeg har
lie och ginch och till allt lika gott. Kort bil och vaska upp och... Ja, jag inte vaska upp kanske, men kort bil har vi ofta bil. Ja. Ja, det är sälja gott. Det är helt säkert. Och att vi julen. Onkel säger att jag inte har en ringa tui eller att jag har sjuk eller sorg. Att en högt tui är faktiskt värre att komma jag kan ta en är det. Vet du mest när det är? Nej. Det är just. Det är nu då i ommadön. I oktober. Och i oktober, ja. November och december var efter. Och jag tar vad det bara pappdön och bara som var böten kommer i sannet. Det tar var Maria och jag. Nej. Och ta kanske det var sälja gå med det var det. Det vill inte lätta mig över ensam atlant. Det första tojen att han till. Det var så Davor svär upp så med. Ja, Appason det där. Appason, ja, Little Davor som kall. Var han med fyrstan. Ja, det passar. Och det var det näkt. Ja, det är sant sälja väl. Och tid var det så näkt om det så det är mest i anch. Och Maria då ju köpte mitt om sommaren. Och det var samma mat att ta. Ta var inte bara mina två, men ta var henne 4 ösen att trä. Så att det kan jag inte säga att det är mest. Helt nu ta och jag kan inte fram vid bojlatten ständer jag här. Ta kan det saknat. Ja. Ta förstånd jag nästan inte att hon inte ska vara här. Nej. Gussi är tvärfärgerna så igen och då har vi hört mal och igen in i. Jag vet inte om det blir till, men det är helt sikkert særlig at det er en av dagen. Jeg sitter ned i kjattelen og leser som jeg som ofte gjør. Da hører jeg onkel råper Davor, og jeg helt med kjenne Amalie Marie, og jeg sier, jeg kom på en av vei, og jeg ferdig opp, og her var ønsken, og jeg hukte ut, og det var ikke menneske, sutt. Det var så klart, altså. Jeg røpte, altså, jeg kom på en av vei. Og en ærfe på samme måte. Hon plattade få anfall i hjärtan. Och ta röpte hon alltid. Davor, sådana som sitter bänken. Och jag får så till henne och helt om man hade lite i armarna upp. Så jag visste vad det var. Och så en dag så har jag det helt tydligt. Man akkurat på samma. Jag vet inte om hon vet jag med kvart till akvarion är, men mäkt är alltid det som vi inte skiljer. Och hatt det pura virkeligt alltså. Hatt det inte näka som jag finner på, näka som helst. Och jag var heller inte örvid, det lukar lyd som jag det kvall, det är ganska mer bortor. Det är långt läxor igen, då är det mer. Så kvart är det vet jag inte, men hatt det är så det. Jag tror nästan inte så mest, alltså bokstavliga att du vill chattor eller akkurst och att gå till tröstade. Jag kan att vi att läsa eller huxa om akkurst eller. Det ser ju en händing. Vi arbetade i Hultsjön då, det var längt där om man då. Jag var vet Klaxvik, alltså kollade vi hej bil och kort fra Hultsjön til Lorvika, skulle så färgen i rum. Det har helst vært en leier der, sånn part. Og det har bo i Astronten. Og jeg var altså kjent, og jeg alltid at jeg vet å snakke telefon om meg, og det var akkurat som hun var sin kjent om oss. Som jeg gjør meg kjent. Som ikke omtalet er, middelkjøn. Det er ikke alltid så. Og jeg kallte i Jakken skala bygd.
ordentligt kjøttor. Jeg vet ikke om kanskje sier akkurat vi herren. Men det var akkurat som at onker stod at han fyrer meg og sier at jeg vet ikke akkurat hvordan det var, men det var som jeg kjente i herrens nærvær. Her kjente jeg Jesus ved jeg kjøn. Det brøttes alt fullkomlig. Jeg kom til Klaksvøkar, og det var alltid finest alle. Til det neste halvtid som jeg var ut. Men så igjen, motgang til æremater, det har vi ikke mest snakk. Nei. Så hadde han holdt avhus. Så hadde han holdt avhus henting. Holdt avhus henting, ja. Ja. Jeg kan skal være sånn til Espen, eller hvordan man kallar det. Så vil jeg klare meg selv. Og ikke lagt byrene av tikkene eller teg. Det har vi alltid haft i hovedet. Øysene bæg til om at hun døg, og sammen til Maria døg. At sorg og annet slukt, altså det en uttrykk for självupptagenhet, alltså. Man tycker sig inte så själv. Ja? Och ganska före till iver och andra. Så det är inte gott. Det mig ha sorgen som man själv. Visst nog så det är. Det är inte själv. Ja, så han det är just det för lunch. Ja. Men helt det är ju mest att man ska geva sig lov i Assyrja och göra tui och så Sitja. det bättre Assyrja. Nej. Jeg sier ikke akkurat jeg vet det som jeg gjør det først at han at det var det. Så sier ikke akkurat jeg vet? Ja, det sier. Saknen er... Ja, saknen er det samme. Jeg vet ikke hva man kaller det. Nei. Sorg det hva det sorg? Ja. Men saknen det det. Ja. Ja. Sorg kanskje at han første... Ja, sorg også i 18, men det kanskje mer den første brodderen som det første togene. Ja. Det om det var det. Ta græte nok sånn sammen. Ja, men det var også en sjokk. Ja. Mer enn Marie, det er halt ikke at jeg har græte noe særligt. Første kveld eller første natten kanskje synte, men ikke så det. Nei. Men at man er tranker og til pass. Det er noe annet at man hokser om støvene. Det er ikke synte seg selv. Ja, det skal man. Det var ikke så bra. Ja, vi de som røyner at fortelle oss om hvordan vi skulle gjøre tingene, de sier at man skal gjøre seg lov av Syrja. Ja. Og endelig gråta ut og sånt. Ja. Det tar på en eller annen måte forløst det akkurat i kroppen og så gjør en latta og gjør trost. Men jeg har ikke haft latt vi har grått. Jo, altså, på en måte. Jeg ble ut og ta videre alt som kjenner meg. Men ikke egentlig at jeg gjeldte meg selv. Men jeg tror også det avvirker synder at du er født 26 og du har gjort alt det her. At man hernar, altså at man blir synder her Bonast. Elser. Ja, man blir. En som omgang du opplever nekra motgång og så knappt mindre också. Alltså lökor, alltså underbrottna, men så frakt som man klarar. Och mamma tog en virka i rättliga stärsk, mamma. Ja. Då är ganska arbetsindrad vi. Ja, ofta. Ja. Så jag har ofta sagt till ösene att jag så att mamma gråta bara ögonen för. Ja. Det var ögonen för det kom ståvart åt där. Ja, och hon och amma som mamma till pappa. Där såg ju på kameran som mamma kursen männa bor. Och ta gråta bara. Ja. Till ögonaste ferie så gråta. Men bara det att man kan det. Det kostar så ögonen för säga det att det hjälper. Ja. Alltså
Ja. Men hon har grått till kanske hon har utan att vitsa ut att lost. Ja, så. Och det är som jag minns som jag tog synd till mig själv och jag var smådrankor uppvuxen. Det är ganska särskilt att i grundadrongen var det Marsten och Paul. Vi tog nägg samman. Marsten var sin äldre och Paul var sin yngre. Jag var mitt i mitten tar på. Och tar slopp på pappas son och forskjellet som jag inte slapp. Ta kunde jag gråta och tacka synd till mig själv och jag kan pappa i. Det minns du väl? Ta i försång om kvällen när huxade jag om forskjellet. Men det är också ny sauna i något kött. Så det är just det. Ja. I halvt det alltså. Man tar inte på kvart i äldre folk säger så haltar det kanske att vi är tåla något så lite av nu och då. I mån till. Vi är inte skjuta gränja och sånt skjuta att tror att neck var tajmen som har väl jag någon allt det här och snö krutch och sånt. Ja. Det har upplevt så neck. Att det haltar det som vi gränja med det är bagatell. Det är luxusproblem. Ja, luxusproblem. Ja. Det är luxusproblem. Men så man det ännu det missar folk och hämta vannluckor så. Och personliga men nackdelar var ofta större för. Ja, nästan personlig för exempel som man säger skilsmässor och allt det där till negvärje det ända var för. Ja. Det är sorgar lök. Ja. Och Och hur så gammal är du nu? Tror jag för gott och väl. 26 och nu är det tror jag för. Ja. Står du näka för framtiden? Nej, det är bestämt inte. Jag glömmer mig. Ja. Glömmer till framtiden. Vad sa du för där är i din framtid? Jag tycker bara att jag får en dag agenten och så släpper jag hem. Det jag glömmer mig till. Gustav Verut, jag var ju inte spekulerat inte vid kvart, men det kunde ånga löj. Skilje det inte. Nej. Men till lättje och jag har han sent till han om. Att han ger vimme ta. Men pura trycker. Jag vill finna sådana deja som Maria fält. Hon sovna i borster så fria liksom hon kom. Jag tänkte på William. Att han att Maria var dig. Och Bibeln. Ja, att han säger att det har finns deja. Han yngste sig en deja som Israelsmän fick. Då jag sa här Israelsman här och jag är mörkt. Så jag skulle banna dem. Så han tar. Ja. Som fick en deja som tar. Det var en verkor dej. Hon var pura still. Och så gav hon bara upp antan. Bokstavligt. Ja, det var inte bara dig. Du var där. Ja? Det var åren. Och du var åren. Nej, akkurat. Nej. Ja. Jag satt så. Ja. Men alltså hon kvilte och kämpa i smälter. Men slätt inte. Nej. Hon tar en sov. Jag hade en tror jag tog in. Och så bara så. Så tror du så att som ständer på Bibeln? Ja, det är riktigt. Det är riktigt, men om trycker du rätt, det är något helt annat. Ja. Så tror du sådan som du skiljer? Så som jag skiljer, så som jag skiljer dig. Och det gör så att du är fullt ärlig då? Fullständigt, ja. Jag vet gott att Bibeln är skriven av människan. Och här är det också fejler i. Alltså mänskliga fejler, men innehållet är perfekt. Helt du fejler är särskilt och i omsättningen och så. Ja, och avskrivning. Ja. Jag vet flöjre. Som inte kunde vara rätt. Men det är bara karteller alltså. Ja. Alltså vi lär en eller näka som helst att göra. Och sen tror jag att det mesta ständer så ofta att om det så är det lite synder ganska skapligt så är det lika nämligen ja. Helt säkert. Det är det ganska så viktigt att inte hänga sig i 8 bestämt vers men att täcka hållna. Nämligen. Som inte att vara bokstavs. Nej, det är det som är. Ja. Det är det som är.
så att hvis I onker nu som så sitter och hickar och följer till att de har sorg eller är öktafull eller ensom eller är ofrälst. Ofrälst är illa stött. Ja. Det är synd ut av en. Det skulle skunta sig att tro på Jesus. Så är allt väl bra. Och helt du att Gud han är lika alltså teker han emot ödlom? Ja, helt säkert. Är ödl? Ja. Det är sådan att han har några favoriter och så. Onkan. Nej. Jesus säger själv att de som kommer till mun skall de alls inte göra bort. De som kom. Och kvar ögon och kvar Johannes 3:16. Ja. Kvar han som tror att mig skall inte förtäpa. Men här var ärligt. Kvar han. Ja. Tog är inte någon tant inte. Nej. Det är helt säkert. Så då säger du älskar anyone ett land. Ja. Så också kvar. Anyone, everyone. Kvar han. Ja. Kvar han ögnas ju. Ja. Som vill. Det är helt säkert. Och det går ju till att det är kostnadsläst. Alltså, du kanst inte betala för det, och du kanst inte göra några för det heller. Du skal bara lyda att det som Gud säger. Och Orgots, Bibeln, inte människa kan lägga till väkt och i söjning år som Bibeln hever. Nej. Det må jag absolut. Nej. Jag har lyst nekva böcker. Ja, som nekva gauur menn har sagt. Ja. Men torra år är inte att det möter tog som ständer i Bibeln. Och munnen och öronen som munnen. Ja. Det är snett och det är som du säger det var väck. Det är bönraknare, det är räka. Ja, det är alltså det säger att det nekva bättre. Nekva allvarsamma. Och ösen i samband vid det ständer att han har öronen. Det är man märker det så väl. Det är inte människor nekvat. Nej. För det är också så anta. Ja, nettopp. Ja. En och hjärst. Det går värt. Men som jag brukar år att bli frälstor. Kan du förklara alltså att bli tryggande bli frälstor? Kan man veta till att man är frälstor? Och så blir man till? Ja, så mer var det ingeniörer som säger där igen. Jag sa Jesus. Och jag andan alltså. För jag knappt blir skilt ut det bara. Ja, jag skilte det faktiskt. Ja. Att människa kan inte göra till att bjärka sig av i höjd. För visst vet att du kunde. Ja. Så var Jesus där. Låtsjes. Ja, så just det. Det är så. Men han døde fire. At gjalda fire okkur. Ja. Lampgott som teker borster, synd hømsins. Ja. Kanskje han er langt deier for synd hømsins. Atla synd. Så at alt de som vilja tekka møter, det er langt betalt. Vi hadde ikke mennesker kan leggja tan tutning og i verste som god gjør det. Da jeg vet sier, jeg ble Jesus og rannsar okken fra atlare synd, så ganske tansja vi på at syndere ble som renner etter krossen etter likam, hva det kan være. De ble kjenna vid hva det er, beja menneskene av jorden. Men til helt en annan tutning halde er, og i Guds egen tar han ser ble sånne sånns. Tog stendet da, snitt at åttene ble uthelt. Fast ikke for djevn, for synd. Og det pågår alt at det ble sånne gods som måtte renne. Som for djevn, for synd. Hvor er god til å bestemme det for åttene? Det var det ikke, og kan jeg ikke forklare. Men det er så. Ja. Lykke fra til første. Ja. Ta i offrene byrja. Så var det blå som er i tøtning. Og i Guds egen. Ja. Og det pøykar, det talar alt om blå Jesus som øynefølger skulle dekka alla hømse sin. Og til det som er halte, er at Gud ser blå sånne sånns
och minnes ska det kosta. Det vill minnas till att Jesus var god. Han ständer om han var god, signar om alla äver och gjordes människa. Fyra att vi då i honom kommer vara rätt hos Guds. Och det är något som alltid är inte människa skile till folk. Men vi lyder at det trykker då, og så det. Det det som godins. Bara lycka till. Ja. Att trycka det. Netto. Och det det som Jesus säger oss. Han som høyre år mot og tror om sent. Jeg vil ha et løy. Kommer ikke til det, men det er en rom fra deg til løy. Og da jeg sier ved Marste, til aldri oss nere øyne standa, at han som lever og tror om jeg skal med av det ikke dodge. Tror du hesen Marsta spyr han? Jeg sier. Og negg underskrifter som selger som Jesus sier, som viser det seg. Hette vilje færsmots. Han som tror om jeg skal leve med og alt dette. Jeg skal røyse han opp sista det. Du tror på at vi tar av et liv som trygg var Jesus? Det helt sikkert. Vi har det langt her. Ja. Ja. Fortsetter bare å ta igjen. Ja. Sliter dere ha igjen. Og jeg husker, nå det jeg som sier at lika med for ikke ha til Herren på en av veien nå. Men anden, anden for at det er god som gav. Og i himmelen og i det halte jeg at det er antar. Og jeg spekulerer jo på om de kjenner hver annan. Jeg tror ikke å skilje det. Og det gjør heller ikke. Men så var det at jeg alltid eldre rost. Da jeg nødja gjør, nødja himmelen kommer. Ta får vi et nytt likam, hva det så er. Det er ikke at det er gamle. Et dårlig likam. Et dårlig likam, ja. Etla. Tror du også på at Jesus kommer etter? Ja, det er vi har ikke kjøtt. Ja. Jeg vet ikke håpe at det hender mer til å ikke leve. Ja. Det håper jeg. Ja. Det tar hendene med det som du tåser om. Nettopp. At vi får vi noe nytt likam i øynene. Ikke på en av vi. Det er vel tusen av ruger liv, det er nødt til å gjøre en kjøp. Ok. Ja. Det er vel en tøyerskøy som Jesus gjør opp i alle krefter og alt han gjør det til oss til oss. Bøyglene snakker om. Ja. Ta inn ønte vi endelige. Gustav og det var det ikke, men det var at tøyerskøy hver og jødene får chansen å bo i evangeliet. Guds egna folk. Det er 144 000. Som jeg leser skriften, så ikke til. Altså, alltid trygg på tog. Ja. Det er også så i mist, altså, det er også vi at nøkker ryser opp, nøkker, kanskje som jeg var tro i en oppløsning, og så den andre, det kan så være de som deg, men som ikke var tryggvante, men alt det her er så som folk stadigvæk røyner. Ja, det bekymrer meg ikke. Jeg skiljer det ikke. Det viktigste er at vi da også finner et lyfte. Nettopp. Ja. Og jeg var jo bare til at de som er etter ta Jesus i kom, de er ytla støtt. Ja. Men samstundes tykker vi at de vera frelst nøkker. Ja. Gosse, det var jo ikke lagt. Gosse nek og gosse løytet. Det er også nye av meninger om det. Det er onker som tror på at det som vi kallar for trångtertøyen, det er ikke i ørene, at det er også nøygels som rister menneskene for at ordentlig, altså det er faktisk mer frelst på et land, tryggvante, venter seg til gode, og på at det ikke er i ørene enn det er i ørene. Nettopp. Ta må det velge, ta så ikke det ordentlig. Nettopp. Og derfor kanskje åndene i livet som tror. Nei, det var en rævlig tog, så det er ikke så. Nei, det er alt sikkert. Men det er nok så løy jeg lukker å forstille seg alt det her for å hente det, at det virker nok så unaturligt.
hvis man bara tänker på nu en vanlig daglig dag och hålla jul och äta kakor och så där. Och så allt det som vi läser med Bibeln, men det är spännande att läsa. Ja, men det händer. Ofta när man läser Bibeln så ser man att några ting kommer överst av folk. Ja. Det ständer oss som att döva nu att det giftos och sånt. Ja, planta och byggt. Ja. Att det får hända på en sån måte. Att det kommer ovant och brott av de som är inte klar. Ja. Men de som är klar, de vet att det narskast. Ja. Och kunna glädja sig. Alltså. Så jag fram till det, ja. Så att jag spyr till om du tömmer att be en bön för ötteltime som lust. Nu börjar vi. Ja. Ja, det har jag sagt. Ja. Bäge dig som tryggvande, kanske som inte tryggvande. Ja. Och som har sorg eller kan man tro på det där eller ensamma. Ja. Hur så vi har god värld så att ja. Høyla er god og himmelske fæger. Vi takkar til er som bøten tøyne jeg vil ha ventet forretten at løyda til tøyn. Og tøy sier at vi kan komme frem til hasette nøyner. Hver til er herre til videre vet ikke, men jeg husker ofte om og Salomon da han be av sinne i tempelvokslene. Han sier at du skal høre til god her som du borst. Jeg vet herre at du borst oppstående. Jeg vet ikke hver, men jeg takker til for at du hører bøner her som du borst. Som Salomon sier, og som vi har løy vi er trygg på i det, at du kommer og døsne til tøyen. Herre, ta i vid kjenna trang til menkan. Og takka til herre og frelser i okkara fire. At du som vær god signar allar evergjørdes menneska fyri a bjarga okkund og hetta tilbøy stendur vi fyri öllund. Hvort han som kallar av navn Herra skal være frelst og stendet her. Og den største talen vi leser om i tøynen året vet han, som Paulus og Silas hadde vi fengt vakteren i Filippia sinne, trygg på Herren Jesus, og du skal være frelster og hustøyt. Og til å være så, han ble frelster og hus hans herre, således det ennå i det. Takk Jesus for at vi kunne ikke betale fire frelsene, og vi kunne heller ikke gjøre fire være frels, men øynene løydokkene og åretøyt, som så underfullt herre, som så kraftig mye, at jeg kan følge okkene av nødt. Og til mange Jesus som kunne takke til her fire, at jeg ikke øynene ble frelst, men det ble født av nødt, og fikk en helt annan hugbor til løyve og til menneskene, og ikke minst herre til tøyne av løykene, gav og frelsere. Det kan jeg takke til fire, og tøy kan jeg øysene male ødlund som høyrer meg i kveld, at gjøre som jeg gjør det, jeg takker til Jesus fire, at du elsker jeg med, og du var deg fire med. Herre, takk for at du kjenner okkon og vet alt om okkon. Tu, Jesus, teker lot og i ødlund så vi kjenner okkon. Vær jo i glede og i sorg, du så godt å kunne løyte til tøyen, Herre. Det kan jeg si igjen at jeg var tås om dette som hengt i løyvemånen, så vet jeg at det godt. Jeg kunne kvile og karlagsarm og tøynen. Kunne minnes til hva årtøyt sier god. At bostaver henne evige god, og her nere tar evige armar. Herre, som mitt. Men kan hava kjent veri okkon. Gauver a kunne kvult og ta i okkara egna. Egin styrstjen svoik som vi synsja, tar det godt å kjenne seg i arm og tøynen, høyla i god og himmelske fær.
innanliga bea vi för öllum god som ivast om nej tøyna, at jeg skulle løyta at jeg har at jeg stendet til røyer. Du vet ångan køyra borster som kommer til tøyna, Herre Jesus. Det sier du selv. Og det passar. Takk Jesus for at du høyrer hver suff, hver bøn som tog opp til tøyn. Av en hjärsta som ikke vet seg her i hele løyven, men løytar til tøyn og fær hjelp. Det hjelpen som dover iver öllun gau fægir. Vi takkar deg fyrir det. Vi er ikke okken öll. Vi er nu og alt og suttjuna til okken. Herre, hjelp okken. At løyda til tøyn og i öllun løsens vi i skiften. Og ikke minst herre, jeg kunne takka deg så frett som vi dovad. Tilbeja til fyrir nøye tøyna, karlaika tøyn, frelse tøyna som du hever til røyar fyrir kvarjon øynasta menneske, Herre, som kallar av navn tøyt, ærar tøyt, sikna i og døyra navn Jesus bæg nu, og i atlar æver. Amen. Amen. Tusen takk for. Helt du? Ja. Jesus, min Herre, skal komma nu kjøtt. Fast hans år og hans lyfte så søtt. Minnes det her, så byren mer løtt. Ja, han skal hånda meg. Ja, han skal hånda meg. Han skal hånda meg. Minnes det her, så byren mer løtt. Ja, han skal hånda